Välkomna och fira högmassa idag på sjätte söndagen efter trefaldighet här i domkyrkan i Karlstad. Temat för dagens högmassa är efterföljelse. Välkomna till er som finns här och till er som följer den digitala sändningen. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1485 till 1486 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen och kollekten den kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Jag läser lite grann om ungdomsbussen. Ungdomsbussen riktar sig till att vara en trygg plats för ungdomar där de kan avnjuta en fika eller bara komma in och snacka lite med andra på bussen. Vår vanligaste stationering är på Stora torget i Karlstad, men vi är mobila och finns även på andra platser, till exempel Pridefestivalen, Puttiparken med mera och den typen av arrangemang. Varje gång vi befinner oss ute bjuder vi på kaffe, te, varm choklad, vatten, hembakta bullar och ett glatt humör. Vi finns också där för samtal. Vi har märkt att behovet ökar för just samtal och vi har tiden att lyssna. Ert bidrag gör det möjligt för bussen att fortsätta att rulla. Under högmässan idag så kommer vi också att fira nattvard och det betyder, och vi tillämpar då intiktion, och det betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand på vänster axel som ett tecken till prästen. Under veckan så kan ni läsa i instiktsbladet som finns, som ni har fått utdelat, vad som händer, och kommande vecka så har vi en programpunkt på onsdag den 19 juli klockan 18.00. Då kommer Per Bäcker Trio till domkyrkan. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv i Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Varsågoda och sitt. Ge oss ett rent sinne att vi må se dig, ett ödmjukt sinne att vi må höra dig, ett kärlekens sinne att vi må tjäna dig, ett trons sinne att vi må leva dig. Fyra rader som jag har saxat ur en dikt av Dag Hammarskjöld som återfinns i sin helhet i hans bok Vägmärken. Efterföljelse som tema, som är dagens tema, det var också ett centralt tema för Hammarskjöld. Han skriver så här också på ett ställe: Gud är en bekväm formel på livets bokhylla, alltid till hands men sällan brukad. Lite provocerande kanske. Det ville han ändra på. Och det är min önskan också. Och jag tror också att det är allas vår önskan. I vår nattvardsgemenskap idag så får du och jag möta honom. Så i förtröstan på dopets löfte om ett liv i gemenskap med Jesus Kristus så vänder vi oss till Gud och ber och bekänner. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig och möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud, som är oändlig i sin kärlek, älskar, befriar och förlåter oss. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. O kraftens Gud, som ger oss goda gåvor, låt din kärlek fylla våra hjärtan
så att vi älskar dig och det du har skapat. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så lyssnar vi till dagens texter. Profeten Elia fick i uppdrag av Gud att smörja Elisha till profet som sin efterträdare. Hur det gick till när de två männen möttes läser vi om i första kungaboken, kapitel 19, verserna 19 till och med 21. Elia gick därifrån. När han fann Elisha, Shafats son, var denne ute och plöjde. 12 par oxar hade han framför sig. Det 12:e körde han själv. Elia gick fram och kastade sin mantel över honom. Då lämnade Elisha oxarna och sprang efter Elia och bad honom: låt mig först gå och kyssa min far och mor till avsked. Sedan ska jag följa dig. Elia svarade: gå tillbaka. Du förstår väl vad jag har gjort med dig. Elisha gick tillbaka, tog de båda oxarna och slaktade dem. Med oket som bränsle tillagade han köttet och gav det åt folket att äta. Sedan bröt han upp och följde Elia som hans tjänare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I dagens episteltext kan vi läsa om hur Paulus var ifrågasatt av många i sin samtid. I dagens text försvarar han sin ställning och sina arbetsmetoder inför församlingen i Korint. Vi läser från första Korintsbrevet kapitel 9, verserna 19-26. Fri och oberoende av alla har jag gjort mig till allas slav för att vinna så många som möjligt. För att vinna judar har jag för dem varit som en jude. För att vinna dem som står under lagen har jag för dem varit som en som står under lagen, fast jag själv inte står under lagen. För att vinna dem som är utan lag har jag för dem varit som en som är utan lag, fast jag inte är utan Guds lag. Jag har ju Kristi lag. För att vinna de svaga har jag inför dem varit svag.
Allt har jag varit inför alla för att åtminstone rädda några. Allt gör jag för evangeliets skull, för att också jag ska få del av dess löften. Ni vet ju alla löparna i en tävling springer, men bara en får priset. Löp då för att vinna det. Var och en som tävlar måste försaka allt. Löparen gör det för en krans som vissnar. Vi för en som aldrig vissnar. Jag har målet i sikte när jag löper, och jag slår inte i luften när jag boxas. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Låt oss stå upp och lyssna till det heliga evangeliet. Så här skriver evangelisten Lukas i det 9:e kapitlet, verserna 51 till och med 62. När tiden var inne för hans upptagande till himlen vände Jesus sina steg mot Jerusalem, och han skickade budbärare före sig. De gav sig av och gick in i en samarisk by för att förbereda hans ankomst. Men man ville inte ta emot honom eftersom han vänt sina steg mot Jerusalem. Då sa hans lärjungar Jakob och Johannes: Herre, ska vi kalla ner eld från himlen som förgör dem? Men han vände sig om och tillrättavisade dem, och de fortsatte till en annan by. När de kom vandrande på vägen sa en man till honom: Jag ska följa dig vart än du går. Och Jesus svarade: Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon, men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Till en annan sa han: Följ mig. Men mannen svarade: Herre, låt mig först gå och begrava min far. Då sa Jesus: Låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike.
En annan man sa: jag ska följa dig, Herre, men låt mig först ta farväl av dem där hemma. Jesus svarade: den som ser sig om när han har satt sin hand i plogen, han passar inte för Guds rike. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. I Fadern och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Alfons, kom nu, klockan är mycket, ropar pappa från köket. Ja, jag kommer, säger Alfons. Jag ska bara. Ni har väl läst om Alfons Åberg. Han som säger, jag ska bara. Och som förmodligen tycker att det han ska göra just då är det viktigaste av allt. Vi andra som inte lyssnar till namnet Alfons Åberg och har kommit upp en bit i åren, vi säger väl ungefär samma sak, fast av lite andra orsaker. Ni vet, vi står där i dörren, har egentligen ganska bråttom. Jag ska bara, jag måste bara hitta nycklarna, leta efter plånboken. Jag ska bara se var jag la glasögonen. Jag har glömt att vattna blommorna, jag måste fixa det först. I den gammaltestamentliga texten ska Elia utse sin efterträdare. Han mötte Elisha mitt i hans arbete. Elisha ut och plöjer när Elia lägger manteln över honom som ett tecken på att nu har han tagit över. Elisha springer sedan i fatt Elia och bara ber om att få gå till sin mor och far för att säga adjö. Sen ska han följa Elia. Ett rimligt krav kan nog jag tycka, men för Elia var det den totala efterföljelsen som gällde. Likadant i vår evangelietext. Jesus säger till en man, följ mig. Herre, låt mig först gå och begrava min far. Mannen var för övrigt en skriftlärd, berättar Matteus, som beskriver samma tillfälle. Och då får han det märkliga svaret av Jesus: låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. Jaha, kanske du tänker, ska det vara på det här viset? Då vill inte jag vara med. Jag är nog av den bestämda uppfattningen att vi inte får eller ska tolka texten helt bokstavligt. Vi ska veta, det ingår i sammanhanget, att Jesus, han talar som en judisk rabbin, typisk judisk rabbin. Och de ville gärna provocera riktigt rejält för att få folk med sig på tåget, så att säga. Dessutom tror jag att Jesus var lite extra intresserad av att provocera just vid det här tillfället. För han hade ju en skriftlärd mitt emot sig och de tyckte han om att provocera lite extra. Då kommer ju nästa fråga som ett brev på posten. Hur ska vi då tänka? Ja, det viktigaste tycker jag är att vi har riktningen klar för oss. Vill vi vara Jesu efterföljare så ska vi ta det på allvar. Men det betyder inte att vi måste säga nej till allt annat som är livet. Jag tror faktiskt att Jesus möter oss mer med morot än med piska. Jag fascineras av de fyra ord som Jesus sa när han mötte sina första lärjungar och när han mötte Natanael, som det står om på ett annat ställe.
fyra ord. Först ville de veta var Jesus bodde. Då säger han så här: följ med och se. Likadant när Natanael strax efteråt frågade om något gott kunde komma från Nazaret, så sa Filippos samma sak som Jesus nyss hade sagt: följ med och se. Vad händer när någon säger följ med och se? Ja, hos mig så fungerar det så att jag blir nyfiken. Jag vill nog gå med. Jag vill inte missa någonting. Men viljan måste finnas där. Om någon vill gå i mina spår så måste han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. I tre av evangelierna så finns de här Jesusorden. Och då kan vi vara ganska säkra på att Jesus verkligen sa så. Det handlar om att leva ett liv där jag inte behöver lita till vad jag kan göra för mitt eget livs lycka, utan istället våga lita på vad Gud kan göra för mig. Det är då korset han bett mig att jag ska ta på mig blir lättare. Jag citerade Dag Hammarskjöld i mina inledningsord. När den fruktansvärda olyckan i Ndola 1961 hade hänt, när planet hade skjutits ner och Dag Hammarskjöld dog i kraschen, så tog man rätt på hans portfölj. Och vad fanns i den? Ja, det fanns naturligtvis en massa jobbrelaterade papper. Men det fanns också en bok. Den andliga bok som ligger tvåa faktiskt efter Bibeln i försäljningssiffror worldwide. Kristi efterföljelse av Thomas A. Kempis, som skrevs på 1400-talet. Kristi efterföljelse var ett så centralt tema hos Hammarskjöld, något han ofta också berörde i sina dikter. Och man kan ana att det var en bok han ofta öppnade, eftersom den fanns med som reselektyr även när det var ett hårt och tufft arbete som stod på agendan. Han tog efterföljelsen på allvar, denne världsledare men också kristne mystiker. Ungefär två månader före sin död skrev han så här i sin berömda bok Vägmärken: förbarma dig över oss. Förbarma dig över vår strävan att vi inför dig i kärlek och tro, rättfärdighet och ödmjukhet må följa dig. I självtukt och trohet och mod och möta dig i stillhet. Och så säger han, ni känner igen orden nu: giv oss ett rent sinne att vi må se dig, ett ödmjukt sinne att vi må höra dig, ett kärlekens sinne att vi må tjäna dig, ett trons sinne att vi må leva dig. Du som jag ej känner men tillhör, du som jag ej förstår men som vikt mig åt mitt öde. Du. Amen. Låt oss så stå upp och bekänna vår kristna tro tillsammans. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Så ber vi vår kyrkas förbön. Gud, till dig som leder oss i vardagen kommer vi i bön om hjälp att förstå din vilja med våra liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, över hela jorden sträcker sig din kärlek och omtanke. Din son Jesus har gått före oss på livets stig och visat vägen. Hjälp oss att ta emot kärlek för att kunna ge kärlek. Hjälp oss att ta emot omsorg för att kunna ge omsorg. Hjälp oss att gå tillsammans med Jesus genom världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan som platsen där vi tillsammans får lära känna dig. Lär oss att se varandra och varandras behov så att vi kan ge till varandra det som vi får av dig. Hjälp oss att trösta som du tröstar, uppskatta som du uppskattar och ge kärlek som du ger kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Du ser vårt liv klarare än vi själva. Du ser vad som gör oss fria och vad som binder oss. Vad som ger ljus och vad som tar modet ifrån oss. Hjälp oss att se vad vi bör behålla och vad vi bör lämna för att leva ljusa liv. För att på ett gott sätt följa Jesus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Magnus och Lisa
som har ingått äktenskap med varandra. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i vår församling genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Inger, Kerstin, Agneta Johansson, i en ålder av 79 år, 7 månader och 8 dagar. Bengt Arne Nirhammar, i en ålder av 88 år, 3 månader och 13 dagar. Aini Helve Nordmark, i en ålder av 91 år, 11 månader och 15 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Så till sist, Gud, så ber vi dig att visa oss din väg och att du gör oss villiga att gå den. I Jesu namn. Amen.
era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta den här världen, vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nazaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, gav det och gav åt lärjungarna och sa: ta och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund här och nu skapar världen, kom till oss med förlåtelse, liv och ande när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen, värna den, älska och skapa med Jesus Kristus, med de kvinnor, män och barn som följt och följer honom. Ber vi den bön han har lärt oss.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Till alla får vi del av ett och samma. Herrens frid var med er. Kom, nu är allt färdigt. Välkomna.
Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att du viskar kom i våra hjärtan. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Så får vi ta emot Guds välsignelse. Gud välsignar dig och beskyddar dig. Gud låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Så får vi gå i frid och tjäna vår Herre Jesus Kristus med glädje.